God dagens. Det var ett tag sedan. Typ ett år eller något. Nej, inte riktigt. Läget? Ja, ett glatt gäng ser det ut att vara. Ett lite fundersamt gäng där. Emil och Rasmus ser lite tveksamma ut. Men resten... Ja, det är dags för kursstart. Och det är dags för kursstart i kursen med det långa namnet. Web Application Architectures and Frameworks, eller arkitekturer och ramverk för webbapplikationer, om vi kör den svenska varianten. Nu är all information i kursen på engelska, men den går bara för svenska studenter, så att ni kan ju tänka i all kommunikation i Slack och sånt där kan ni köra på svenska. Det är lugnt. Jag tror ni har haft lite i förra, eller de kurserna jag läst nu i höst har det väl varit engelska studenter med alla, va? Men inte i den här, inte i år i alla fall. Ett DV 612 idag, så är det ju första träffen på den här kursen, och vi ska i vanlig ordning köra lite kursutvärdering och sådär. Eller kursintroduktion. Jag kommer till att vi inte har någon kursutvärdering, för det här är en helt ny kurs. Vi ska också introducera lite vad det är ni ska jobba med under de här 10 veckorna och varför vi har lagt upp kursen på det sättet vi har gjort. Det här är egentligen den enda föreläsningen vi kommer ha, eller liknande i kursen. Vi kommer köra den på ett lite speciellt sätt, men jag återkommer till det. Då ska vi se. På distans så hoppas jag att allting fungerar. Glömde jag säga, men vi testar ju YouTube nu för den här kursen. Jag har ju kört mest på Live Coding TV, eller det som heter Live EDU tidigare. Men ni får jättegärna bara skriva någonting i chatten om ni hör mig. Eftersom det inte är någon som har skrivit att ni inte hör, så antar jag att det fungerar. Men skriv gärna någonting där, så får jag någon liten bekräftelse i alla fall. Om vi tittar på kursledningen, så är det jag och Mats som kommer att rodda den här kursen. Helt utan hjälp utifrån den här gången, va? Jag tror inte John och Jakob kommer att vara med i denna. Har vi inte planerat i alla fall. Utan jag och Mats kör den, och som vanligt, och det börjar ni lära er nu, att om ni har några problem med registreringar och sådär, så är det Katrin ni går och pratar med. Du tittade lite på antal registrerade på kursen just nu, och då sa du någonting till mig att 7 campus, 11 distansstudenter, så ni är 18 registrerade just nu. Vet ni hur många ni brukar vara på campus? Nej. Vi hade väl räknat med kanske 10-tal, va? Fler. Så att vi får se, påminn dem som eventuellt inte har registrerat sig att registrera sig. Och det är ju viktigt, för att vi behöver generera upp Git-repositoriet till er. Ni kommer bara ha ett repositorium i den här kursen, men det kommer ni att behöva egentligen från start. För det är där ni kommer göra allting i under kursen. Så in och registrera er på Ladok på webb om ni inte har gjort det. Börjar vi nu titta på kursplanen som vi ska inleda med, så ja, datavetenskap är det ju, det börjar ni vänja er vid det här laget. Progressionen är G1F, alltså det är en fortsättningskurs. Vi har en visst antal förkunskapskrav för den här kursen, och de förkunskapskraven är de här. 022, 023, klient- och serverkursen från ettan, samt objektorienterad analys och design som ni läste i första perioden här. Har vi missat den? Ja, och precis. Alltså, nu när den här kursplanen skrev vi för något år sedan eller två. Nu när vi har börjat fundera lite, så kanske det faktiskt snarare är som så att vi skulle också ha med ett DV 600, alltså programvarutekniken från ettan. För den delar av den kuggar ganska bra in i vad vi kommer att börja med i den här kursen. Och det är därför den här bekanta boken, känner ni igen den? Det borde ni, för den hade ni ettan i programvaruteknik. Det är därför jag har med denna också, bara för att det finns faktiskt, när jag satt och bläddrade i den, så finns det ett antal kapitel som ändå kan vara bra att eventuellt ha som lite referens inför i alla fall de första delarna i kursen. Men vi har ingen kurslitteratur, utan helt enkelt för att vi har letat oss röda och blå, säger man så. Och vi... Nej, det finns inga kurser som ser ut som den här, och det finns absolut ingen litteratur som vi utgick ifrån att det fanns intressant och bra litteratur i det här ämnet. Men det är väldigt, väldigt sparsmakt, vilket gör att vi hela tiden kommer att få leta upp referenser, artiklar
och sätta ihop egentligen ganska mycket material kring det på det sättet. Så att vi har ingen litteratur ni behöver köpa. Det finns egentligen ingenting ni behöver köpa till den här kursen. John kommer ju sen imorgon att introducera parallella kursen. Där kanske det finns lite saker att lägga pengar på istället, så att vi kan väl spara dem till den kursen. Om vi drar upp den här kursplanen då, så kan vi väl dyka ner i några saker. Förkunskapskrav och nu ska vi se här om det var någonting. Jo, just det. Examinationen kan vi säga någonting om. Jag återkommer till målen. Kursen bedöms med betyget A till F. Jag vet inte om ni har haft det nu. Ni har haft det, så ni börjar bli kanske lite vana i någon kurs i alla fall. Vi kommer att köra A till F i den här kursen också. Och det kommer vi att göra genom att vi har två stycken provmoment. Det första provmomentet är på 4 poäng och det andra är på 3,5 poäng. Det första provmomentet är en skriftlig inlämningsuppgift som på något sätt leder fram till den praktiska artefakten ni ska skapa. Ni ska skapa en applikation som jag kommer att prata om här senare. Och i den applikationen ska ni ha egentligen tänkt igenom era val, och det är det ni kommer göra under den första uppgiften. Så att det blir två uppgifter, en skriftlig och en praktisk. Och allting avslutas med att vi kör en muntlig examination på kanske framförallt det praktiska, men där vi också väver in delarna kring det som ni har skrivit om. Ni kommer ju märka att det kommer att bli lite mer fingerexercis vad det gäller skriftliga saker nu under den här perioden, kanske gentemot vad det varit tidigare. Nu går vi mot exjobs eller självständigt arbete som kommer nästa period, och då börjar vi nu träna upp lite det här med skrivandet. Ni kommer också skriva i den parallella kursen, men kanske på ett lite annat sätt. Här blir det kanske lite mer tekniskt, och den andra blir det lite mer filosofiskt om man ska särskilja det där. Men både det skriftliga och det muntliga ger ett betyg på A till F. Kursutvärdering har vi ju som sagt ingen sedan tidigare. Det man kan säga är att vi har funderat lite på vad ni skrev. Merparten av er i alla fall ettan förra året då, ni som läste ettan förra året. Och en kommentar som kom upp ganska ofta och som också har kommit upp när jag pratat med er lite sådär, det är att man upplevde att i många fall så var det svårt att hinna reflektera. Alltså att tempot hela tiden var så högt så att man hann aldrig reflektera över vad man gjorde. Känner ni igen det där? Där man bara, ja men då tar vi nästa grej, så tar vi nästa grej, så tar vi nästa grej, och så bara matar man på. Okej, man kommer rätt långt, men man hinner aldrig liksom fundera över varför man gjorde som man gjorde, om det finns andra sätt att göra saker på. I många fall så kanske man upplevde också att man inte ens hann göra så bra som man skulle vilja, eller han fördjupar sig i vissa saker. Det är väl en av de sakerna vi har tagit fasta på i den här kursen, att nu ska ni faktiskt få lite tid till reflektion i den här kursen. Vi ska inte bara stressa på genom att kasta på er massa nya grejer, utan ni ska ha en liten möjlighet att börja se tillbaka, fundera på de val ni gör och bygga en applikation. Ingen jätteapplikation, det är inte så att ni kommer behöva sitta och mängdkoda massvis bara för att hinna med, utan det är en ganska ändå sammanhållen applikation som ni ska jobba med. Men ni ska jobba också med arkitekturen kring det här och valen av ramverk och verktyg kring den här applikationen. Vilka verktyg lämpar sig i vilka situationer? Varför har jag valt att göra som jag har gjort? Så det är mycket de bitarna vi kommer att lyfta. Jag återkommer till den frågan i chatten där sen. Nätbaserat material. Om vi börjar titta på de här målen som står i kursplanen, så ska ni kunna prata om arkitekturella stilar och mönster. Det här är någonting som, och det är här ni börjar se kanske, om ni lyssnade på Jesper för ett år sedan, så kanske ni känner igen det här med arkitekturella stilar och mönster, för det pratades och diskuterades i programvarutekniken och det togs upp där. Vi kommer väl nu att i programvarutekniken var det ganska allmänt övergripande. Man kanske inte fokuserade på webb så mycket, utan det var mer liksom
ur ett mjukvaruutvecklingsperspektiv, större perspektiv. Nu fokuserar vi lite på stilar för just webbapplikationer, så det är det vi kikar på i den här kursen. Account for the Media Architectural Components in Web Applications. Vi kommer alltså att titta på utifrån den här applikationen som vi ska skapa, så kommer vi titta på den och se vilka komponenter som finns och hur de förhåller sig till varandra och hur de kommunicerar med varandra. Vi kommer att titta ganska mycket. Jag tror om det är någonting vi kommer att titta mycket på i kursen, så är det just kring, kanske kring ramverk. Att vi tar ner det lite närmare kod, och så börjar vi diskutera ramverk och vilka ramverk kan vara lämpliga att välja på eventuellt både klient, eller på klient och på server också. Det finns ju mycket att säga om det. Och vilka delar bygger upp ramverken. Och den stora biten här är den sista. Analysera problem, utvärdera och välja en lämplig arkitektur för att lösa det här problemet tillsammans med ramverk. Och skapa och producera den här artefakten på något sätt i slutet i form av en webbapplikation, och det är det ni ska göra. Och jag återkommer till hur den där webbapplikationen kommer att se ut. Man undrar lite här vilka kapitel det var i boken som gäller. Nu har jag inte tagit fram exakt vilka kapitel. Det är kapitel 6, säger Mats. Det jag vet är att ja, jag kikade, och jag kanske kommer att länka det som en referens också. Jag kikade i programvaruteknikkursen. Jesper hade två föreläsningar där som jag tror kan passa. En om architectural, software architecture, och en om systemdesign. De två, jag tror det låg i mitten ungefär av den kursen innan testningen kom igång och efter UML och de här bitarna, modelleringen. De där mittenföreläsningarna där tror jag, om man inte har de färskt i minnet, så tror jag det kan vara vettigt att lite snabbt kanske ha lite koll på dem även i år. Och det är då de delarna i boken också. Ser det som att man kan plocka lite russin från boken. Har ni sålt boken eller inte har den kvar av någon anledning, så tror jag att ni klarar er ändå. Det ska nog inte vara några problem. Okej, hur ska vi gå tillväga för att angripa de här två målen? Som jag sa, en skriftlig uppgift och en programmeringsuppgift. De schemalagda aktiviteter som är det i den här introduktionen nu idag. Nästa vecka kommer vi inleda med en peer instruction. Vi kommer ha en peer instruction, och det är för att få igång nu. Vi kommer att lägga ut och har lagt ut redan en hel del referensmaterial som ni ska börja sitta och titta igenom och börja sortera upp era tankar. Och då kommer vi att följa upp det redan nästa vecka med en peer instruction, så att alla lyckas. Så att man känner att man är med på banan inför första seminariet. Vi kommer sedan ha tre muntliga seminarier. Och vi sa som så var Mats att på campus så kommer vi... Ja, då kör ju du och jag en grupp. Ja. Sen så tar vi basen grupp på distans. Precis, jag ska repetera här. Så vi kör tillsammans, eftersom det inte är så många på campus, så kör vi er som en grupp, jag och Mats tillsammans. På distans så är det lite fler studenter, så där kommer vi dela upp i två grupper, och så kommer Mats att ta den ena och jag kommer ta den andra. Jag vet inte om du har tänkt nämna det senare, alla tre går samma. Mm, jag kommer till det. På seminarierna på distans så kommer vi köra det via Skype, om vi inte konstaterar att något annat är bättre. Jag tror att det kan vara viktigt att ha ett verktyg där vi kan dela skärm på något sätt. Vi får se hur vi gör det med skärmdelningen, om vi har någon som sitter på Linux, för det kan vara lite struligt med Skype. Men alla förslag är välkomna på ett bra verktyg för det där. Slack har ju numera röst och video. Discord har ju röst. Men jag tror att det är Skype vi får köra. Men ja, vi ska se. Det är om två veckor ungefär vi kör det första seminariet. Vi kommer ha tre seminarier. Det första seminariet kommer att handla om övergripande arkitektur, systemarkitekturen över den här applikationen som jag kommer att presentera. Hur ser den ut? Vilka val bör man ta hänsyn till redan i det stadiet? Och det är här ni bör känna igen de här grejerna som Jesper har pratat om. Med funktionella krav versus kvalitetskrav. Jaha, men vad innebär det att man ska ha säkerhet? Kan det stå mot prestanda? De här diskussionerna, first level decomposition som man också säkert har pratat om. De bitarna kommer vi ha till första seminariet. Andra seminariet, då kommer vi att djupdyka på, för att ni kommer förmodligen, nu, saken är att vi vill helst inte ge er en alltså
Ni ska få resonera er fram till hur den här applikationen ska vara strukturerad. Men jag tror att de flesta på något sätt kommer att landa i att man har någon form av serverdel och någon form av klientdel. Därför kommer vi ha ett seminarium där vi behandlar serverkomponenterna för sig och klientkomponenterna för sig. Och det är där i de här seminarierna vi tar upp saker som till exempel ramverk. Aha, Angular versus React till exempel på klienten. Vad det nu kan tänkas vara på servern. Så vi kommer att ha tre seminarier med en veckas mellanrum här i början av kursen. Och de här seminarierna är ju ganska starkt kopplade till den här skrivna uppgiften. Så att man kan säga att när man gör seminarierna och förbereder sig för seminarierna så gör man också parallellt den skriftliga uppgiften för att det där går liksom hand i hand. Sen får man kanske fluffa till det lite här uppe så att det blir snyggt och prydligt medan man kanske kör mer stödord här nere. Men på något sätt kommer man att tillverka saker på seminarierna som passar in i den skriftliga uppgiften. Så att där får man ganska mycket liksom vägledning på det sättet. När de tre seminarierna är över, då går vi över till mer utveckling. Ni kanske har smugit igång och börjat liksom utveckla parallellt för ni ser vart händer lutar. Men efter seminarierna då kör vi igång med utvecklingen lite hårdare. Då har man väl tre och en halv vecka, fyra veckor på sig. Något sånt där att utveckla och skapa den här produkten. Sen avslutar vi allting med det muntliga förhöret då. Ni kommer att lämna in den skriftliga uppgiften någon vecka efter det sista seminariet så att jag och Mats har möjlighet att gå igenom dem. Sen troligtvis, vi har inte diskuterat, men troligtvis så ger vi väl feedback på de här uppgifterna på det muntliga seminariet. Enskilt också är det bäst att få integrerat som vi har seminarier i kursen, men examinationen är enskild. Yes, examinationen är enskild, även om ni gör seminarierna i grupp så bör ni förbereda er inför seminarierna enskilt. Jag tror ju dock att ni kommer att ha ganska stor nytta av att diskutera ganska mycket med varandra inför seminarierna också. Det är absolut ingenting som är förbjudet. Men det är enskilda uppgifter hela vägen. Så tanken är att ni skriver själva, ni gör uppgiften själva, ni gör era egna val. Sen blir det kanske naturligt att om man är ett gäng som sitter och diskuterar så lite i tanken med seminarierna att när vi träffas på seminarierna så kanske ni har lite olika syn på saker och ting. Och tillsammans när ni börjar diskutera de val ni har gjort så kanske ni inser att shit, det där valet jag gjorde det var kanske inte så smart för jag tänkte inte på de här tre grejerna. Då kanske ni ändrar er och istället går på en lösning så, som andra har gjort. Så det är mycket möjligt att det slutar med att alla har samma arkitektur och väljer samma rakverk i slutändan. Men det kan också bli resultatet att var och en av er kommer att ha en helt liksom, separat stack. För att ni har helt enkelt konstaterat att det verkar vettigast för den här typen av uppgift. Vi vet inte. Det här är första gången den här kursen går. Det är första gången jag och Mats gör en kurs på det här sättet. Våra kurser har kanske tidigare varit ganska lika. Grundläggande programmering, klientbaserad webbprogrammering, serverbaserad. Alltså ganska hands-on tekniska på det sättet. Den här är ju lite mer, lite mjukare. Vi kan väl bara nämna det också här angående de valen som vi gör. Vi är inte bara intresserade egentligen av de valen som ni gör utan de valen som ni väljer bort också. Det är minst lika intressant att få reda på varför har ni valt bort en viss teknisk lösning till förmån för någon annan lösning. Och i synnerhet om det blir så att de här idéerna till förändringar, alltså beträffande de beslut som ni har tagit tidigare, att de kommer upp i samband med seminarierna. Så det är viktigt att inte tappa bort de sakerna som ni väljer bort också under processen. Så vi kommer ju säga det här många flera gånger såklart, men det är viktigt hela tiden att ni dokumenterar de valen som ni gör och de valen som ni inte gör. Yes. Det är kanske bland det viktigare i kursen faktiskt. Faktiskt. Det ska bli något intressant egentligen som ni kommer att skriva ihop beträffande examinationsuppgiftet så handlar det bara om att okej, jag gjorde de här valen bang, utan det är viktigt att man motiverar varför de är gjorda och vilka som man inte har valt.
rent konkret kan man väl säga som så här. Det är inte så kul om ni, eller det är inte så bra om ni står på det här slutliga, den här muntliga förhöret. Så har ni tagit fram en uppgift och så frågar ni, jaha, varför valde du Laravel som ramverk? Ja, men jag gillar POP, så att då blev det. Det är precis det vi inte vill höra egentligen, utan vi vill att ni på något sätt har reflekterat över, okej, kanske POP, ja, men varför väljer jag POP överhuvudtaget som en plattform för det här problemet? Lämpar sig det här? Vilka följder får det att jag har valt det? Sen när ni har valt språk, ja, då kanske det har fallit sig naturligt att man har börjat titta på ramverk inom det här språket för att man vill ha ett ramverk, använda ett ramverk, man vill inte skriva allting vanilla. Då ska man inte kanske ta Laravel bara för att jag har testat innan så jag tyckte det var ball. Utan då gör man samma sak där, att man får faktiskt fundera lite över vilka ramverk kan vara lämpliga i det här fallet. Är det lämpligt med ett ramverk överhuvudtaget? Så att det är liksom det vi vill åt på något sätt, att ni hela tiden tänker igenom och reflekterar över de val ni gör. Det är det som är på något sätt kärnan i kursen. Att vi inte bara pang på, vi kör på det här för att lärarna har sagt att vi ska använda den här tekniken, så då gör jag det, utan jag får faktiskt reflektera själv och tänka och fundera över mina val. Ja, det där nämnde jag ju tidigare. Ni kommer att märka att det är inte så jättemycket att hålla reda på i kursen. Som vanligt har vi en kurswebbplats, där kommer vi lägga ut lite datum, boka examinationer, ni känner igen det där. Vi kommer att använda Slack för egentligen alla diskussioner, så att har ni inte gått med i Slack-kanalen så gör det nu. Där annonserar vi om det är någonting. Och nyheten här då, som ni kanske inte har varit med om, men vi har testat lite med etterna, det är att vi har lagt upp kursmaterialet i en Gitbook. Det är egentligen inget annat än en Git-repositorium, men presenterat på ett lite snyggt sätt. Men en statisk site generator. Så att så här ser det ut. Om ni kliver in där, nu ska vi se om det ser, det syns. Upplägget här är att här ser ni seminarier och examinationsuppgifterna. Det kommer till en flik här nu väldigt, väldigt snart som heter Peer Instruction. Med Peer Instruction 1 och instruktioner inför den, som är nästa vecka. Vi kan börja titta på seminariet. Det första seminariet, tvåan och trean är inte klara ännu. Det kommer. Men det första seminariet är väl i stort sett färdigt. Och till det här seminariet så kommer ni att ha två uppgifter egentligen. Den första uppgiften är att ni ska resonera kring de här frågeställningarna som finns här. De kommer vi att ta upp och diskutera och se vad ni har kommit fram till kring de här på seminariet. Här hittar ni ju i mångt och mycket i de här länklistan här nere, så kommer ni att hitta liksom resurser som kan leda er på rätt spår där. Men det är inte säkert att ni hittar allt. Ni kanske också får ge er ut lite själva och fundera och söka upp den här informationen. Nu vill man säga något, det är bäst jag går dit med micken. Jag bara tänkte på det, alltså det här precis så som det är på vanliga GitHub-repon, så kan man här gå in och göra förslag på förändringar. Och det här tycker jag är synnerligen vettigt, att det här är bara några länkar av alla som Johan och jag har kikat på. En del kanske är bra, några av dem är kanske dåliga, och ni kommer säkert att hitta de som är väldigt mycket bättre. Och det är väl schysst om man kan dela med sig då. Då kan man gå in och göra förslag på det här, och sen så kan bara Johan och jag gå in och bekräfta det där, så trillar de länkarna in här också. Så jag menar, vi måste hjälpa varandra att hitta vettig information. För det är inte lätt att hitta vettig information. Jo, till viss del är det det, men inte så lätt som man kan tro, har vi upptäckt. Så första uppgiften är lite mer av det teoretiska slaget, och den andra uppgiften hänger mer ihop med den här applikationen ni ska skapa. Här är tanken att ni ska skapa någon form av artefakt som beskriver den generella arkitekturen av den här applikationen. Vad har ni konstaterat? Vilka liksom stakeholders finns det? Hur ser det ut? Hur hänger systemet ihop? Vilka kommunikationsvägar finns det i systemet? Fundera på de här bitarna, dokumentera det och beskriv det i någon form av bild. Hur ni väljer, om ni vill köra med UML eller hur ni vill liksom modellera det här, det får ni välja själva. Kanske inte UML passar jättebra till just den typen
av artefakt, men det är ni fria att välja som ni vill, hur ni vill göra det där. Det är egentligen vad ni ska ha med er på första seminariet, och sen kommer vi att gå laget runt, vi kommer att diskutera, se vilka skillnader och likheter vi har, gå igenom de här frågeställningarna. Så det blir liksom en diskussion som vi har ute efter att alla har läst på kring det här. Om vi går och tittar på det här är inte helt färdigt, den här programming assignment, men jag tror att beskrivningen av systemet är så gott som klar. Det är en väldigt, väldigt kort beskrivning, och det är helt medvetet. Jag har kortat och kortat och kortat och kortat denna allt eftersom den var mycket längre från början, men bara för att jag vill skära bort krav som på något sätt leder er allt för tydligt in på ett spår som ni måste ha. Jag vill försöka undvika det, utan att ni ska kunna lägga upp den här applikationen på flera olika sätt så att vi får lite spridning. Sen som sagt, jag vet inte, ni kanske landar i samma. Ni har ändå på något sätt, de flesta av er som inte har läst tidigare eller gjort projekt tidigare har kanske en ganska lik bakgrund, bara det divergerar lite i beroende på vilka projekt och sådär ni har gjort, men så risken är ju att alla kommer att hamna i samma folla här, men vi får väl se var vi landar. Nu syns det knappt, jag ska göra sådär. Vad ni ska göra, det är en notifikationshubb, en hubb för en GitHub-organisation. Emil som känner igen det här lite, som har läst den nya 023, eller nya versionen av den som gick i Växjö här i höstas, där man har gjort något liknande. Det är inte exakt samma uppgifter, skiljer på en hel del plan. Men tänk er att ni har en GitHub-organisation, eller ni är med i GitHub-organisationer. När ni startar den här applikationen, då så ska ni få en lista på de här organisationerna. Ni ska ha möjlighet att kunna byta mellan era organisationer. När ni går in på en viss organisation så ska ni ha någon form av dashboard där ni visar viss information från den här organisationen. Det kan vara senaste commits, någon lista som rullar med senaste commit-meddelandena, någon lista med issues eller ja, vad det kan tänkas vara. Någonting kopplat till den här. Det viktiga där är kanske inte mängden information man trycker in, utan det viktiga är att man får in någon form av information. Det är inte, som jag sa tidigare, det är inte mängden arbete vi är ute efter, utan vi försöker leta efter vägar på något sätt i det här systemet och definiera de här vägarna. Ni ska också kunna få notifieringar från den här applikationen, så att även när ni är offline, så om ni stänger ner den här applikationen så ska ni kunna notifieras utifrån den här applikationen på något sätt. Notifieringen kan vara via att ni får meddelanden postade till er på Slack, att ding, nu har det kommit en ny issue eller någon har svarat till er eller någonting, att ni får det den vägen. Ni kan få det via Facebook Messenger, Skype, SMS, offline notifieringar i webbläsaren om ni vill det. Men det viktiga är att när man inte är inne i applikationen så ska det fortfarande gå att få meddelanden. Och de här meddelandena som ni får ska ni kunna i en vy i applikationen bestämma, stänga på eller sätta på eller stänga av. Vill jag ha notifieringar varenda gång någon committar, eller vill jag bara ha för varje release till exempel? Alltså den typen. Återigen, inte viktigt att ni kan sätta allt, liksom styra varenda mikrodetalj av GitHub-notifikationer. Men ni ska kunna göra vissa val där i alla fall, ett par, tre stycken. Sagt, mängden är inte viktig, det viktiga är på något sätt vägen här. Och den här ska driftsättas någonstans. DigitalOcean, Amazon, vad heter det, Web Service, AWS, Azure. Ja. Någon form av tjänst bör ni kunna driftsätta den här på. Samtidigt bör ni då också fundera på, kan det vara som så att ni behöver inloggning? Ja, behöver ni inloggning, och kanske ni bör fundera kring säkerheten kring det. Ni känner igen de här bitarna, för det är sånt ni har funderat på tidigare. Men ja. Ni får ju börja bena upp det här då, utifrån den här beskrivningen. Jag har gjort en mockup som finns. Ska vi se om den funkar. Som är bara en väldigt, väldigt snabb. Oj då. Kan jag inte. Kanske så.
Ja, kolla. Så här skulle det kunna se ut. Nu ser det ut att vara någon form av webbläsarfönster. Det kan mycket väl vara en app i telefonen. Det behöver inte vara. Det här är bara, se det här bara som en mockup för att ni ska förstå konceptet. Inte på något sätt att det ska se ut exakt så här. Här har ni någon form av möjlighet att välja. På något sätt så har vi, det står ju logout där, så det här skvallrar ju om att på något sätt har jag i alla fall i mockuppen någon form av inloggning, va? Så man har loggat in och på något sätt har jag då fått upp mina, även om det syns dåligt, så ser man att här finns mina GitHub-organisationer. Så jag har valt en The Great Team och då får jag någon form av chart här över hur många commits som görs varje dag i den här organisationen. Någon flöde där ni ser att okej, någon har gjort en release och någon har kommenterat någonting. Så någon form av flöde kopplat till det här teamet. Här kan jag välja att gå på settings för att få upp inställningar. Här kan man då hantera sina integrationer. Till exempel om jag vill att få notifieringar via Facebook så kan jag gå in här och i så fall stänga av notifieringarna. Kanske att jag inte vill ha det eller koppla bort den här integrationen mot Facebook. Eller Slack eller vad det må vara. Här då har jag tydligen, tydligen så har jag då Slack som valt Slack som integration här. Vilket betyder att jag kan gå på en liten flik här där det står Slack Notification. Så här kan jag per repositorie på min organisation kan jag nu ställa in att jag vill ha, jag antar att den är on då. Ja, vad knasigt, jag har skrivit tvärtom tror jag på knapparna, va? Det ser fel ut i alla fall. Jag antar att jag bara vill ha nya releaser men inte commits på repositorie 1. Medan på repositorie 2 så vill jag inte ha någonting. Så att man på något sätt kan gå in här och styra vilka offline så att säga notiser som skickas till mig i ett annat forum. Visst, väljer ni att ha både Slack och Facebook, då kanske man bör ha så att man kan styra det vilket som går till vad. Jag vet inte. Ni ser också att jag har någon form av flöde här. Det händer saker på något annat ställe. Jag får upp en notis här att det har hänt två nya saker så att jag kan gå tillbaka till dashboardet och titta på dem. Och få se vad det var som var nytt. Kan man också fundera lite på hur man ska hantera sådana saker. Så bara en väldigt, väldigt enkel mockup, men bara för att ni ska förstå lite hur applikationen kan tänkas att se ut. Nej, det funkar inte. Den är vag av en anledning. Undrar ni om detaljer, bara fråga på så får vi släppa på mer information. Ja, precis. Som Mats sa här, så får vi se hur dumma kunder vi är. Nej, men det finns, jag menar, när ni har fått ni får inte tänka på det här som en labbuppgift riktigt. För att när ni har fått labbuppgifter kanske så har de varit ganska hårt spesade. Bara för att man ska inte kunna missförstå någonting. Man ska veta eller examinationsuppgifter. Så att det har stått liksom. Även om ni har tyckt att det har varit vagt så har det ändå varit på något sätt ganska ledande. Och det har ju visat sig att när vi sedan har tittat på lösningar så även om lösningarna skiljer så har ni gjort i princip exakt samma sak. Här väljer vi att vara lite vagare för att vi vill att ni ska inte ska bli inpetade i en folla och behöva göra på exakt ett speciellt sätt, utan ni måste faktiskt fundera er fram till vad som kanske är bästa sättet för den här typen av uppgift. Frågor på det? Den skriftliga uppgiften tror jag inte vi har skrivit någonting om ännu. Utan vad det gäller den skriftliga uppgiften så kommer vi att återkomma. Men om du vill säga någonting om det så kan du faktiskt återvända till seminarieuppgift 1. För det finns ju lite ledtrådar där beträffande talkroda. Vad det är vi förväntar oss just i 5. Ja, som Mats sa, vi kan gå och titta här faktiskt på seminarie 1. För det ger lite ledtrådar vad vi förväntar oss kring den här skrivna uppgiften. Som jag sa innan så är ju seminariet på något sätt en inledning till det här. Och jag skulle faktiskt säga att det inte bara är task 2 här som är ledande utan kanske även task 1. För jag skulle kunna se det som att task 1 kan göra ett ganska
bra bakgrunds- och introduktionsdel till den här dokumentationen som ni tar fram. Det behöver inte vara jättelångt, men de här bitarna kan kanske ändå leda fram till på något sätt vara en vettig introduktion i den dokumentationen ni gör. Task 2.1, the documentation for your web application must be stored on the GitHub wiki. Precis, ni kommer få dokumentera det här i GitHub wiki som är kopplat till det repositorium ni har. Därmed är inte sagt att ni kan sitta och skriva i Google Docs om ni vill det, om ni är bättre bekväma med det. Men kopiera in det där sen i MD-format. Lägg upp wikin på det sätt ni tycker är lämpligt för den här uppgiften. Men som sagt, ni kommer få lite mer när den här written assignment är börja bli färdig. Men därmed inte sagt att ni kan fortfarande börja dokumentera redan idag. Kan ni börja dokumentera de här grejerna inför seminariet 1? Om ni vill köra igång med någonting direkt, börja med seminariet 1 nu. Det är en wiki-sida som ska produceras på det GitHub-repo som ni får tillgång till när vi genererar dem på kursens organisation. Och kursens organisation github.com/1dv612. Ni kommer få en inbjudan dit också. Men se till att ni har registrerat er på kursen, annars dyker det inte upp någonting där. Och uppdatera om du inte gör det då, den här informationen. Ja, just det. Bra, det får jag lägga ut en sån länk till. Ja, just det, om ni... för ni har kanske inte... vi har ju den här er GitHub-profilinformation. Har ni inte bytt GitHub-ID och sådär sen ettan så är det ingen fara. Men om ni har bytt ert GitHub-ID någon gång under vägen så måste ni gå upp och uppdatera er profilinformation bara så att... ni är medvetna om det. Men jag lägger ut på kursens webbplats lägger ut en sån där profilinformationssida så att ni kan lägga till det. Jag har ju gärna studenter som läser den här kursen som inte har varit inne och registrerats överhuvudtaget. Ja, det kan vara så, ja. Det är inte, just det. Ni som inte har läst en kurs där vi har jobbat med GitHub på det sättet tidigare, ni måste gå in på den här profilinformationen innan ni får en inbjudan till kursen. Men vi kan väl hålla lite koll, så många är ni inte. Så att, ja, okej. Mats har koll på Kristoffer, sa han. Någonting jag vill säga också innan jag glömmer bort det, men det kan ju vara som så att ni är några stycken som läser den här kursen men inte läser den parallella, jag tror alla här läser den parallella webben som applikationsplattform, men jag tror att det kan finnas några på distans som kanske bara läser den ena. Om ni inte läser webben som applikationsplattform kan jag nog ändå rekommendera nästa veckas föreläsning. För den föreläsningen på något sätt kuggar den lite i och kan ge lite tankar inför den här kursen. Så om ni inte hade tänkt se den föreläsningen så dyker upp på den ändå. För jag tror att ni kan ha lite parallell nytta av den föreläsningen. Det är om det, inga frågor dyker upp på YouTube. Ni får fråga på där om det är någonting. Har ni några frågor på campus nu? Det kan verka lite så här. Men jag tror det kommer att börja röra upp sig ganska fort. Det viktiga är att ni... Alltså, anledningen, det ska jag säga också. Anledningen till att vi har en och samma uppgift. Och att vi inte låter er själva hitta på uppgiften. Det är för att, ja, dels skulle ni själva hitta på uppgiften. Nu är det risk att den erfarenhet ni har sedan tidigare på något sätt färgar valet av uppgift så att ni kan använda de tekniker ni vill. Nu får ni ett givet scenario. Men sen är det ju också så att vi behöver tillsammans allihopa kunna diskutera lösningar och förslag. Och då är det jättejobbigt vid ett seminarium om alla ska sätta sig in i 10 olika uppgifter också och försöka komma på förslag. Utan det är lättare när alla har samma uppgift så kommer vi nog börja se att vi också upptäcker saker kring den här uppgiften som kanske inte alla har tänkt på, men någon har tänkt på men hur gör vi med säkerheten i det här fallet? Det måste ju kunna vara ett problem och så har inte de andra tänkt på det. Och på något sätt så liknar ju det här vid, jag menar, kommer ni ut på ett företag, det är inte som så att ni kommer bara nu ska vi ta fram den här stora uppgiften och så får ni gå in på en kammare och så får ni sätta er själva i 3 månader och koda på det här. Givetvis så är ni en del av en grupp och när ni är en del av en grupp, det som kommer att hända är att ni kommer att träffas och så kommer ni att sitta och så kommer ni att diskutera precis sådana här saker. Och man kan väl säga skillnaden mot, för jag tror ni gjorde något liknande i 1DV600, va? I projekt. Alltså ni dokumenterade lite arkitekturiska val och så här inför någon applikation där också. Skillnaden här är att jag tror att vi kommer att gå på en lite mer teknisk detalj, alltså lite mer konkret att titta på specifika ramverk, tekniker som är applicerbara i det här fallet.
precis i början kommer vi uppehålla oss på en ganska övergripande nivå. Men rätt så snart så kommer vi att märka att vi kommer att börja diskutera liksom, ja, men vad kör vi för protokoll här? Hur ska vi göra den här hanteringen? Ha webhooks eller ska vi pusha? Hur pushar vi det dit? Ska vi använda socket? Ska vi, ja, alltså, jag tror vi går mer konkret in på specifika webbtekniker här än vad ni kanske har gjort i de mer teoretiska delarna tidigare. Så på något sätt kan ni väl se den här som en bryggningskurs mellan de mer teoretiska ramverken och mjukvaruarkitekturen kopplat till de mer praktiska kurserna ni har haft med kod och sådär. Nu har ni ju läst databasteknik också. Ni har både tittat på dokument och relationsdatabaser där, va? Så att, tittade ni på grafdatabaser också eller? Ja, till och med det. Lite eller det nämndes. Ja. Men det fokus har varit på dokument och relation eller? Bra, för det är ju också någonting ni kanske funderar. Det kanske är som så, jag ska inte ge någon lösning här, men det kan ju vara att ni vill ha en databas för något slag. Och då får man ju börja fundera, jaha, dokument, graf, relationsdatabas, vad lämpar sig för det här problemet? Och det kommer ju ge liksom kanske tillsammans med vilka ramverk man väljer. Och, alltså det, ja, det är sådana diskussioner vi kommer ha. Mats, något att tillägga? Nej, säger han. Jag räknade inte med att vi skulle köra 2 timmar idag. Det kommer vi nog inte göra heller. Frågor? Min plan är väl att, och kanske Mats också, jag och John och Mats har väl pratat om det lite nu den här perioden, att vi kanske kommer att komma ner här ibland och spontant besöka lite sådär. Så att även om det inte står handledning på schemat så kanske vi är här nere ibland sådär om ni vill bolla saker. Jag och John gick ju ner här förra veckan och satt oss och störde er mitt i hemtentan. Så. Men vi kommer nog jobba lite mer på det sättet. Det är väl egentligen, alltså det var ju en av de tankarna vi hade när vi byggde om salarna också, att vi kanske ska vara mer i salarna. Mer spontan vara i salarna så att man bara kan ta och diskutera grejer. Efterhand. Jag misstänker för er på campus också att den här tavlan kanske kommer att bli väl använd och kunna liksom, diskutera grejer där. På distans så får ni ju försöka hålla till i Slack kanske. Kan ju vara en bra utgångspunkt i alla fall. Sen ska jag fundera lite över, jag har fått förslag på Hangout också. Skulle kunna vara ett förslag att köra på seminarierna faktiskt. Det är inte så dumt. Ja, det var länge sedan vi provade. Vi provade precis när det kom ut och då hade vi många problem. Men det var ju 10 år sedan. Känns det som i alla fall. Kanske inte riktigt, men nästan. Så det kanske är dags att testa igen. Men har ni förslag om liksom på distans där sen hur ni skulle vilja, om ni vill ha något gemensamt rum eller något sånt där. På något sätt så får ni gärna ta det i Slack så kan vi se vad vi kan komma på. Ja, har ni? Det kom inga frågor där på distans så att jag tror att vi avslutar där. Jag och Mats är kvar här några minuter om det är några frågor. Jag hoppas att ni kan fortsätta ställa dem i chatten där, annars får ni ställa dem på Slack så tar vi det den vägen för er på distans. Okej, okay? Tack för idag.